det dags för lopp 3, V4-3, första avdelningen på lunchdubbeln. Ekipagen, de 11, har nu 100 kvar. De är iväg. Mellan hästar 3 Notation, 4 Fredrik Palema, en bit ut i banan, 5 Fixie, 6 Global You Never Know. 3 Notation, 4 Fredrik Palema är ny ledare. Notation med där bakom som tredje, följer 5 Fixie med några längder upp till 500 meter. 4 Fredrik Palema, den som har ledningen, kilometertiden, den är 09,3. Först i andra spår, 7 Langens Airborne med i ryggen, 6 Global You Never Know. Som trea i andra spår, 2 Rallygunnar, fjärde ytter, 9 Bailamos. Invändigt som 4, 1 Willy in Valley. Med i klungan, 10 Marvelous Femme, Prima Kaiser, därpå innan Lovely Vacation. Fredrik Palema för sin del upp till varvning. Vi har en kilometertid på 12,7. Ledande 4 Fredrik Palema beger sig nu ut på slutrundan med några längder till invändning i 3 Notation. På dennes utsida 7 Langens Airborne. Därefter i andra spår 6 Global You Never Know. 2 Rallygunnar med där på innen 5 Fixie. Fortsatt med några längder till de övriga 4, Fredrik Palema ut på långsidan. Där bakom 3 Notation, 7 Langens Airborne, kommer 6 Global You Never Know i en vidare spår. 2 Rallygunnar med ett halvvarv till mål. 4 Fredrik Palema in i svängen. Där bakom 6 Global You Never Know, 2 Rallygunnar, attacken bit ner från 11 Prima Kaiser. De här är i utgången av svängen, 4 Fredrik Palema för 2 Rallygunnar, galopp hade vi för 6 Global You Never Know. Här kommer 11 Prima Kaiser längre ut i banan. 4 Fredrik Palema, 11 Prima Kaiser med bra fart. 4 Fredrik Palema för 11 Prima Kaiser, 4 Fredrik Palema. Diskvalificerad häst nummer 1, Willy in Valley, Gunnar Ostervoll. Diskvalificerad häst nummer 6, Global You Never Know, Ole Johan Östre. Diskvalificerad 1 och 6. Resultat lopp 3. Här går segern till 4 Fredrik Palema, Mikael J. Andersson. 2 11 Prima Kaiser, 3 2 Rallygunnar. Ordningsföljden 4 11 och 2. Per Hedberg tränare, stall Palema äger, Karl-Erik Bender Kvänum, Fredrik Palemas uppfödare och Fredrik är efter Symphonic Hanover, Nettan Palema.
Tillsammans med Färjestads Mikael J. Andersson så segrar Fredrik Palerman på tiden 13,4. Prisutdelning i vinnarcirkeln, pris även till hästens skötare.